Jo, välkomna tillbaka till min kanal och jag hoppas att ni haft det bra, för jag har typ hyfsat bra. Men ja, nu ska jag köra lite kanske CSGO med några svennar. Svennar, ja, tror jag det är så. Svennar, ja, jo. Som jag inte har mött förut, jag har ingen aning vilka det är. Men jag har dem på Steam, så ja. Hoppas att ni gillar gamet, för det tror jag att jag kommer göra. Men jag har inte kört på ett tag nu, så jag förmodligen så suger jag. Som vanligt. Okej, här har vi Jimmy Klipper Horo, Smurferino, vad är det här då? Nej, vänta. Det är Sebbe Klipper Negrar, och den här sa Jimmy, och jag Sherlock, och så grön Lucky Luke. Ja, okej. Alla är sådana. Oj. Oj. Man lack det shit. Okej, nu ska vi se ta. Åh, mitt aim. Micke, jag vet att du är online på Perry. Lämna Skype, jag lämnar Skype. Har lir Micke, säger jag. Nej! Tjena grabbar. Hej, vad mycket var du laggad, Lucky Luke? Lucky, din mick. Ja, jo. Typ du som mick, lämna. I den sänks, det pingen sänks. Hej, Svanne, välkommen tillbaka. Ej, vänta, vad är jag för ping? För mig står det 0. 22. Tack. Även om jag är lagkapten kan jag inte leda egen. Oh my god. Sen när är du lagkapten? Men sen warm-up. Ja, ah, okej. Okay. Så jag vill nog att det bara. Jag klonkar den jävla. Nice, en event. Rapporterar blå. Jag klonkar han också. Nope. Han är klonkad. Nice, gubbar. Pingen går ner. Nu kör vi. Jag kan visa att jag är lagkapten också. Oh my god. Jag gillar att du är laggad. Åh, jag... Report. Rapportera orange. Rapportera gul. Ja, fuck. Vadå rapportera oss? Jag skojar. Jag ska bara, okej, nu kör vi. Så jag börjar ta mig färg. Jag köper någonting. Oj, mina engelska. Me have two. I have five. Jag har fem. Ska vi har jag? Rapportera... Nej, han sa att jag hade noll ping, jag har fem. Ja, men för dig så visar sig noll. Eller för han visar sig noll. Mm. För mig visar sig att alla i vårt lag, förutom blåa och... och lack, gul har två ping. Nu alla två förutom Jimmy och Smurf, eller ja, Smurf. Lucky Luke. Lucky Luke har 17 ping, jävligt bra faktiskt. Är det verkligen bra? Ja, för mig är det bra, jag vet inte, så det är bra. Jag måste liva, gå tillbaka.
Jag kommer tillbaka, ge mig så lugnt. Chilla, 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 chilla. I was just needed to restart my clip. Jag är glad att jag webbkamera för nu det är något jättekonstigt. Tröjan och visa min mage. Okej, boosta mig. Jag visar mig. Shit, jag glömde att boja. Boosta mig, köper. Glömde att köpa lite cash. Nej, inte cash. Tog vi topp mid. Rapportera blå. Gärna. Se. Okej, jag ska se vad han har på. Jag står med scout. Mid. Åh, oh, fitt! Nej, på B. Den till mig. Jag ser ingen kvar i alla fall. Hittills. Planta bomben då. Kommer. Men alltså, min spray har varit så dålig. Jag vågar inte gå med i Skype, för då kommer jag börja laga igen, så. En kommer från C-span. Från, ja, 40 HP. Kommer han med, kanske. Förmodligen. Nu kommer jag inte så mycket. Jag är inte säker om man ska ens göra när man kör CS, men jag brukar göra. Ja, mid. Båda var mid. Båda. Yes. Och en är sorry. Uppe. Nice. Det flash, man. Sista är aslåg i sådana fall. Han är pistol, han är skitlåg där klick. Ett skott, Lucky Luke. Ett skott. Yes. Ett skott, told you, man. Nice, man. Nice. Yes, man. Bra att du kan kalla oss för det. Det är riktigt bra. Mm. Okay, jag känner att jag måste steppa upp mitt game lite grann. Är du riktig Mojo? Eller? Ja. Ja. Jag tänkte du det? Alltså, riktiga Mojo, proffs och smurfar nu. Ja, exakt. Jag tänkte det, Skulle jag kunna få ta en bild med dig här inne, alltså, en screenshot? Ja, om du vill det så. Ja, då kolla på mig, får jag ta en snabbt bakom dig här. Får jag bara... Tack. Gjorde du verkligen det? Alltså, vad är det för... Två stycken kommer från mig. Oh my god. T-span. Fuck, man! Bakifrån. Klipp dem nu. Oh, bra. Flashbang. Oj, härligt. Jag flashar mig själv. Fitta. Ah, jag suger. Sorry guys, jag vet att jag suger. Det är okej, man. Gick inte jag 0-3 alldeles nyss? Mm, det kan du ha gjort. Eftersom att du har 0 kills så kan du ha gjort. Mm. Jag går inte först. Jag gör det. Kolla nu. Tack. Genom smaken. De har WP. Åh, oh, fuck! Den där har precis bredvid dig. Ja. Boosta upp mig på den här boxen. Nice, Jimmy. Fan. Hallå, Jimmy. Skratta inte. Kolla på den här. Kolla på dina. Japp. Men, alltså, röv. Fan vad dålig pinne då, Leon. Krona käften, vi har inte fotsteppen bakom mig. Vad sa du? Han är död. Ja. Ja. Jag pippar dig. Åh, pippar dig. Det är silverpippar. Jag är dock med och kommer, Lucas.
Nej. Det är så här RIP rank för mig. Har du RIP dig? Vadå RIP rank? Vi kommer vinna, skojar med mig. Ja. Ja. Det ligger en AK här. Ja, visst man. Tack. Nu ska jag make a move bara för det. Fuck! Kött uppe. Jag gillar när du säger det. Det står där borta. Rapportera blå. Rapportera grön. Vi rapporterar ingen här. Tycker orange. Ska vi kicka orange? Ja. Okej, vi gör det på sista rundan. Varför? Nej, jag skojar bara. Vi ska inte. Oj, jag är så jävla bra. Eller... Jag tror du dog. Gå, det var ironiskt. Jag ska nog skjuta gul. Jag är så jävla bra. Nej, nej, nej. Du hade bara tur där faktiskt. Va? Exakt, Liam. Hörru. Jag silverpippar dig. Ja, sist är han ju mid. Ja, han är någonstans mid. Ja, han är mid. Helvete, så var det. En kom bakifrån. B. Då spelade du som trä. Jag sa att du var... Bakom dig. Akta. Flash. Vänster. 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 Höra. Nej, jag hade inte ens påstrande. Lol, nu är jag påstrande. Nu har jag bättre. You want some seaweed? Lukas, kolla på mig. Kolla på mig. Ja, tjena. Jag har min sikte i din panna. Ska jag bara avfyra? Jag har min penis i min mun. Åh, gott. Ja. Jag smakar lite. Alltså, Lucky Luke, sitter du i en dammsugare? En torktumlare. Cesar. Men härligt, den där nejden åkte så högt upp i mitt anal. Jag brukar tugga på den, man. Det är ganska gott. Ja, en karen på sajt. Okej, det här kommer bli svårt för mig. Vart är ni? Ajajaj, gubbs. Vad fan. Åh, härligt. Gubb. Kom igen, Mario. Clutch or kick. Han kommer till T-spawn. Clutch or kick. Han var ju där. Echo nu för helvete, alla, ingen köper ett skit. Jag kommer en teknik, Erik. Tack. Minst en kill, Lucky Luke. Ja. Ofta ligger före purple. Lila söter för en svenska. Jag taggar en. Härligt. Du kan ligga före lila. Jag vill också stryka. Fuck. Åk jag av, jag flyttar på dig. Men alltså, du måste skämta med mig. Nu fan, för ni fan döda. Alltså, jag orkar inte. Nej, inte jag heller faktiskt. Nej, det håller faktiskt inte. Ska vi gå och bära på de här liksom? Jag har ont i mina ben liksom. Vadå? Ni fightar mig till ett game och så är det här jag ser. Ni tvingar in mig rör. Hörru. Kolla på det här teamet. Här, sätt dig på min rygg. Sätt dig på min rygg, ska jag bära dig mot Global. Okej, stanna då. Kom. Kram. Okej. Sätt dig här, ska jag bära dig till Global. Här, kom då, kom. Okej, kom, vi rör oss mot Global, kom.
Nej. Nej, jag kommer inte upp. Nice. Men, jag hämtar dig sen. Okej. Okay. Jag får skaffa till att och hämta dig sen. Okej. Okay. Du har nästan som Global, hela noob. Där, bra. Ja, det var bra. Kom igen, bra. Bra, bra. Ska vi ut och leva eller? Ja, ska vi gå ut med kniv eller? Alltså, slå skiten i dem. Gå ut och sticka dem med kniv. Go. Jag kommer bakom, tror jag. Nej, jag är bakom. Ja, okej. Jag har 4 HP. Ja, det är jag också. Kan du bära mig? Det gör jag redan. Kan du bära mig den här rundan? Tack. Aim har confirmed. Jag ska bara hämta den här M4. Okej. Vi rör oss mot A. Jag rör mig mot A. Ska jag stanna B eller vad vill du? Okej, okay, let's go B. Där är A. Ja, jag menar här. Ja, mid. Ja. Ja, sista är mid. Du kan se hans foot om han går förbi. Vad fan? AVP car. Jag lägger han så jag tänker bara ruscha. Okej, jag har 4 HP, jag ruschar. Kolla bakom dig. Nej. Helvete. T-spawn, mid, main, inte main. Ace. Nice. After ace. Smurf after ace. Nej, JP. Smurfi. Åh, liten boost. Ja, tack. Sherlock, vad ser du där borta? Jag ser en mid. Är det en AVP? Jag tror det. Jag fick en. Ja, det är det. Nice. Håll du jävla knippa, du jävla. Ja, men vad fan, ah, okej. Okay. Jag gillar att jag frågar precis också, efter så dör jag av den också. Ja, det är jag tror det, jag vet inte, jag tror det. Ja, det var det. Ja, jag ser, jag ser. BRB, guys. Oh, min mesta gissning har 22 gissningar. Och den är 29 minuter. Wow. Liam, du har ju inga axlar. Liam, hur många gånger däcker du när Sebbe slog dig? Däcker? Liam, det säger 400, så låter det ringet. Okej. Liam däcker mig också, för han är där. Vi slog varannat slag, så slocknade vi. Ja, exakt. Eller hur? Så är jag en killar. Så slog det, vakna upp igen. Okay, vad är det för lag att köra med? Vi är silver. Vill du bli kickad eller? Nej. Nej, då håller du käften tycker jag. Okay. Vi är silver för utan lila. Han är guld. Inga jävla svartskall och fasoner i det här gamet. Då åker du ut direkt alltså. Ja,
alla är silver förutom en lila. Han är glad upp. Not that hack though. Han skjuter genom lådörren precis bredvid mig. Om det här är död, nu slutar du upp och gnällar då. Ja, oh, jag gillar inte det här teamet. Du är så trött på att du gnäller. Lugna ner dig för helvete. Alltså, han står här ute till höger, like Luke. Jag får inte förut. Bakom. En bakom gaffel. Men jo, håll käften bara, okej? Okay? Jag börjar ledsna på din attityd alltså, snart åker du ut. För vad? Ja, nu är det tyst. Varför länkar du YouTube? Jag vet inte, för jag kan. Det är definitivt inte min YouTube. Inga såna dryga kommentarer, fattar du? Det jävla... Då får man en picka eller något. Jävla fasoner. It's eco, guys. It's eco. Jag fick en picka. Du får ett blå. Nej, du har blå ögon. Aj! Ska jag skjuta dig? Jävla. Idioter! Han så kommer ju! Dåliga. Hörru, Mojo, sluta upp min jävla fason, jag börjar ledsna på din dom. Alltså, jag orkar inte. Jag orkar inte. Men. Nice! Wow. Akta bakom dig. Knivan! Jävlar, det är hon. Han missar. Jag försökte i alla fall. Riktigt. Nästa YouTube alltså. Vad fan är det för jävla länk? Det är virus. Är det YouTube på den här eller? Ja. Nej, det är virus. Skjut han. Nej, jag filmar så röst. Gör det. Ja, jag gör det. Mojo, jag tror du hackar alltså. Jag måste gå här och porta dig. Kommer polisen med? Jag hackar 2211. Kan inte alla reporta? Han lägger barn på att döda. Kan inte alla reporta Mojo? För vad? Jag tror det. Har ni hört det här med snus? Ska jag skjuta med skallen? Nej! Mojo, kniva! Kom hit, Mojo! Alltså, vad fan? Jag orkar inte. Nej, jag orkar inte. Nej! Sebbe! 2 timmar. Har du bannat? Jo. Fast det är fan skylla sig själv på. Ey, kolla till spawn. Men vad fan? Oh my god, vi kan. Akta hörnet, tar vi för hörnet. Bakom dig. Erik, det är bäst att du brustrerar. Annars blir du på YouTube. En till ej som jag klart kör. Ja. Nästa YouTube, ja. Hur i helvete visste han det där? Jag borde kanske tippar upp point the gun. Toppen av först AK syns ju. Lol. T-spawn. Men, vad ska jag göra grabbar? Jag kan ju inte carrya mer, jag har mer än alla ni tre tillsammans. Jag hade grabbar. Till och med mer än alla ni fyra tillsammans när Sebbe var med också. Men grabbar, jag måste ju bära här på mina axlar, det är tungt. Oh my god, 4 kills. Alltså, vet ni, alltså, fattar hur mycket knäoperationer jag kommer behöva? Fattar hur mycket, alltså, vet ni hur mycket jag bär? Ja, jag måste i alla fall åka in på röntgen. Hur många kilos nu har du innanför läppen? Nej, skjut mig. Jag har en 3 kilo snus innan fläppen. Jag har faktiskt 0,9 gram. Jag har 5 kilo. Jag har 90. Jag har ingen aning vad vi snackar om. Du vet inte ens vad snus är. Nej. Man kan inte vara gamer utan snus. Kan man visst. Nej, kan man inte. Nej, alla vi snusar, det är regel. Har jag inte sett alla pro? De snusar. Alla har en dosa. Jag har också min dosa här bredvid. Det är regel. Jag med. Jag har stort sett flugar inne. I mitt rum. Men alltså det är som bara surrar runt. Jag vill bara kicka er alla. Kicka dem då. Inte mig då.
alla andra alltså. Alltså grabbar, jag tror inte ni inser hur allvarligt det här är. Att ni suger röv. Jag skojar. Jag har hälften av dina kids. Alltså härligt killar. Åh, skojar du med mig, Mojo? Ja, FN. Nej. Det är bara att åka ut. Du hörde vad Lila sa. LOL. Inga sådana personer. Nu är det så här. Nu är det först sist, så blir jag. Majonnäs, droppa! Majonnäs, va? Jag kommer kutta dig! Men grattis. Gör det igen då. Ah, jag tar han, det är längst lyckas. Jävla troll, nej, döda ni. Jag tar han, jag klippar han. Lukas, jag klippar han. Jag tar han. Ja, ah, just det. Sitt nu. Jag har en till. Den ligger där. Den är snygg. Den ligger där. En tanke. Är det din? Nej, jo det är. Ja, den var jävla ful. Ja, okej, tack. Min snopp är väldigt svår. Kan någon staka ner den? Nej, tack. Varsågod, behöver bara komma. Jag fixar. Not very good. Jävlar mannen, du har 6 prenumeranter. Tror du kolla så upp den? Det är riktigt nice man måste säga. Men tack. Nej men jag började faktiskt för typ 4 dagar sedan. Men om vi vinner det här gamet så prenumererar jag på din kanal. Okej. Okay. Kanske. Du, vinn gamet åt oss och prenumerera. Hjälp mig. Jag går 2-14 och har haft något. Jag tror det är B. Vad sa Lucky Luke? Eller B. Så fucking låg. Nice. Bomb mid, guys. That one tap, though. Lite chicky hos där. Mid sista. Där inne. T till mid. Ett taggad 15. Kniffa, kniffa. Låt av kniffa. Eller inte. Driver ni. Guys. Guys. Spela tid, spela tid. Ah, eller inte. Det är lugnt, guys. Jag har 3 HS-ar. Ja, det är så enkelt. Jag ska bära er alla. Käften. Ja, vem är näst på tur och sikta på mina extra? Gärna jag. Ja, kom. Kom här, grabbar. Jag ska visa er. Du glömmer seger. Att du sitter på min Lucky Luke. Vi rider mot seger. Oh, follow me. Medan jag rider tjejer. Är inte tvärtom? Hur många då? Jag tror det är B. Tror du? Ja, skit, det är ju många. Det är en svart och en stor i alla fall. Nice. Kom igen nu grabbar, snälla. Jag kommer reporta er. Kom igen nu grabbar. Oh. Nej, det är lugnt. Jag har botten. Snälla grabbar, snälla. Okej, det är lugnt, Erik. I'm not gonna rest you down. Men, asså. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vad är det där för dyrt jag ska? Thank you.
Black Ops 3, Magdo? Vad sa du? Är du bra på Black Ops 3? Ja, inte bättre än CS i alla fall. Det är definitivt inte ett normalt game för mig, kan jag säga. Så är du sämre? I Black Ops 3, ja. Och i det här också. Black Ops 3, det är nice, det är nice. Jo, fast jag lirar med zombies då, men ja. Ja, det gör jag med. Jag lirar ingen multiplayer. Zombies är för bögar! Som du. Klicka på tab och håll käften. Oh my god. Min tab-knapp funkar inte, alltså tyst. Precis som ditt aim. Åh, nej, nu jävlar. För det är mitt aim som inte funkar, inte han. Jag står på A-sätt och försöker kära, vad är du? Jag kommer och ska visa dig. Såhär, vadå kära? Såhär står inte i ett skit? Men vem ligger först? Det är ett skit, Liam. Men, åh. Lugas. Klicka på tab, håll chef. Jomska. Och kolla här, kolla här. Lukas, ska vi sticka ner botten med kniv? Ja tack. Okay. Botten är ju majonnäs. Mm. Köper vi eller äckar vi? Jag ska nog sticka ner båten med kniv. Jag måste få se lite place nu. Okej, vill du se place? Ace, nice. Let's go. Om inte någon tar min nästa. Hoppar ut genom fönstret och jag vet vart jag ska. Ut på lången med en di... Han hackar på mig. Det är ja. Men jävla böger. Ja, det där gick ju bra. Ja, det där känns inte jättebra längre. Då står det... Flug skit på den vägen nu då. Morsan. Och din. Nej, där fick jag komma upp. Nu. Report. Den här videon kommer så sjukt tråkig. Resten av det här. Det kommer vara roligt. Nej, skojar du? Filmar du? Ja. Ja. Det kommer vara nice, jag kommer vara kämpa. Det är klart det kommer vara roligt, jag är med. Jo men, alltså typ resten av videon bara leftat. Jimmy, du söker bak. Vad sa du? Jag har ju leftat två gånger nu i videon, så det är inte så jätteroligt. Men varför leftar du? Ja, det spelar jag. Jag vet inte. Jag klippte till någon, det var botten. Shit. Jag känner att det är någon i main. Nej, snälla, alla får inte dö nu. Ta botten för. Aj. Rapportera. Jimmy, ta dig botten. Men han är ju bättre än mig. Med 2 poäng. Men på riktigt, klonkade genom. Ja. Men grabbar, det är så man lirar. Det här är bara ett dåligt game. Ja, det är det faktiskt. Ja, eller hur? Vi tar en till efter det här. Vadå? Så det här är normalt för mig. Det kan inte vi ta till. Ja, för dig, men så alla oss andra går det dåligt. Faktiskt, det här är itseras inte ett normalt game. Jag är oftast bättre. Varför? Jag trodde du var sämre. Ja, okej, okay, tack. Nej, det skojar bara. Botten, jag kommer klippa en Oh! Jävla svartska! Det här ligger ut på Youtube. Ja, det här ska ut på Youtube faktiskt. Fan vad nej. Har jag fått tänkt. Men snälla. Alltså, alltså noob, oh my god. Ska vi reporta gula kickan nu, sista runden? Ja, vi gör fan.
du länka YouTube? Nej, jo, jag vet. Det är kul, tror jag. Kommer du upp direkt efter? Ja, jag ska trycka upp det. Så fort jag kan. Fan vad dunder. Jag kommer bli känd nu. Ja, jag vet inte. Ingen gillar det. Varför suger du av mig igen för? Vad sa du? Varför suger du av mig igen för? Varför suger du av mig? Ska inte ha det? Jalla, du var ju hos mig igår. Jag vet inte ens var du bor. Joho. Jo, du vet vad du sa. Jag kan, brukar... jag kan rabba upp din nej! Adress nu så hela YouTube kan veta. Jag gör det. Du brukar ju vara hemma hos mig. Gör det, gör det, gör det, gör det. Du brukar vara hemma hos mig och runka av mig. Just det. Det brukar jag. Nice, jag blev good game, guy. Oh, gammakes, let's go. Press open it. Den är inte värd 2,5. Jag kommer få en kniv om jag öppnar den så. Ja, jag gör det. Ja, och den här ska jag få upp. Ja, tack för att ni har kollat, guys. Lämna en like om ni gillar den. Ni får dislike också och kommentera gärna vad jag kan göra bättre. Tack och hej.